en setboll rädda. Men tre kvar. Bra serv igen utav Gio. Och så nät ut utav Hirschivén. Två setbollar räddade, men två kvar. Hirschivén, VM-debut redan 1985 i Göteborg. Då tia på världsrankingen. Och så träffar Wallner orent och Hirschivén vinner det första setet 21-18. Vi ser en scenförändring i det andra setet. Gio mera aktiv. Han flyttar på kinesen. Numera alltså spansk kinesen. Den där poängen gav 7-1 till Wallner. Wallner vinner det andra setet klart. 21-14. Och gör det inte bara tack vare bra spel i egen serv, utan också bra serveturer. Ja, till och med rent dödande serveturer. Sätt seger, kvittering. Andra kom igång lite och spelade bra. Och sen tredje fick jag dålig start, 9-3. Så missade han och serv till 9-4. Fick jag kontakter till 10-5. Wallners dåliga start i det tredje setet var oroväckande. 9-3 alltså till Hirschivén. Men sen började Wallners defensiv att bli tät. Han vände underläge, 3-9. Han vann 11 av de där på följande 13 poängen. Bra försvarsspel. Mycket bra försvarsspel. Från 3-11 till 14-11. Och egen serv var Wallner närmast skoningslös. Bra servar som vanligt ger alltid bra lägen. Men inte bara bra servar. Bra servreturer också. Och bra våranspel. Och ibland lite otur som där nät ut. Scenförändring i det tredje setet är typiskt för Wallner. Och han vinner till slut det setet med 21-15. Det som avgör är väl vändningen i tredje set? Ja, det är det ju. Jag tror han missar väl en 2-3 halvbra lägen då när jag fick tillbaka bollen 2-3 gånger där bak. Då. Jag tror det knäckte han lite det. Det fjärde setet blir en transportsträcka för Wallner till den femte omgången till åttondelsfinal. Härliga fåranslag i fel hörn på Hirschivéns backhandsida. Hirschivén, numera 37 år gammal, i kvartsfinal på de två senaste Europamästerskapen. Det märktes mer och mer att det var klassskillnad. Och det är klassskillnad på Jan-Ove Wallner, världsmästaren, och Spaniens Hirschivén. Setbollar och matchbollar i massor för Wallner. Backar, vill gärna vinna på ett elegant sätt. Hinner stoppbollen, får ett läge att slå bollen runt nät. Men träffar lite oturligt på botskanten och den poängen vann Hirschivén. Typiskt Wallner. Snabba fötter. Nytt försök att punktera matchen. Och Wallner gör det på det där viset. 21-14 i det fjärde setet, 3-1 i set till Wallner. Det här var hans 41:a seger i VMs herrsingel sedan debuten 1983. Bara 6 förluster och nästa omgång väntar nu för Wallners del fransmannen Legault.